Vi ser nummerlapparna. Det är hur de åkte i kvalet. Linn Svahn var den som åkte långsammast av alla. Men nu är det final. Det är något annat. Nu gäller det här. Jessica Diggins. Som var på pallen i säsongens första klassiska sprint. Mot då Linn Svahn för första gången i en klassisk sprintfinal i världskuppen. Men hon har ju vunnit två fristilsprintar och varit i final ytterligare en där hon föll. Stenseth från Norge. Anna Appelqvist Stenseth. Fyra som bäst i världskuppen och det var hon i Ruka. Nepriajeva som sett iskallt säker ut den här dagen. En tuff nöt att knäcka för till exempel sprintkuppledaren Anna Maria Lampic. Hon leder ju den kuppen 35 poäng före Linn Svahn. Båda är i final här. Och så har vi då också Sophie Caldwell, mycket meriterad sprinter från USA. Två världskuppsegrar, 9 gånger på pallen. En av de pallplatserna från den här vintern, 5:a i sprintkuppen. Det känns som hon laddar mer från start nu, Linn. Vill ha en bättre position. Har ju valt lite mer avvaktande åkning i de första heaten. Såg ju väldigt instängd ut i semifinalen. Nu ser hon till att inte vara det. Ja, nu är det mer som i kvartsfinalen. Bra. Där tog hon ju rygg på Diggins. Nu får hon vara först i sitt spår. Lampic är först i det andra. Det är Stenseth som följer henne och det är Caldwell som hon har snett bakom sig i Lampic-spåret. Hon helst hade velat haft en rygg att gå på här, men nu är hon i eget spår upp i första stigningen. Och med lite mindre fäste, men hon gör det bra. Nepriajeva är 5:a. Svahn kliver in bakom Lampic. 1-2 i årets sprintcup alltså, som är ganska öppen. Michael Kaspersen faller ju inte här, är förkyld. Då kommer ju att tappa lite grann på det naturligtvis i kuppen. Och så kommer Nepriajeva. Med kraftfulla tag in mot backen nummer 2 så är hon i täten i spåret bredvid Lampic. Linn går bra i rygg på Lampic. Ja, jag var lite orolig att Nepriajeva skulle gå mycket fortare och dra med sig folk i det spåret. Men Lampic håller hög fart och det gör att Svahn också... Hon släpper inte in Nepriajeva där. Får en bra position som 3:a. Lampic, Nepriajeva före henne. Lite sliten nu att hon släpper in Nepriajeva där. Hon kommer göra den bra kurvan bra. Ja då. Skicklig. En rusning kvar den här dagen nu då, Linn Svahn. Stenseth är borta ur matchen. Hela vägen upp nu i rygg så kan det här bli hur kul som helst. Spänner sig lite här nu. Slita för att få fast skidorna. Bara några meter kvar till krönet och då tappar hon några meter. Nu gäller det att, inte vara för långt efter utan att kunna ha lite kontakt. Men hon har väl inte riktigt det? Hon fick spänna sig för mycket i den rusningen. Istället får hon Caldwell och Diggins med sig där i kampen om tredjeplatsen. För kampen om segern, den står mellan Lampic och Nepriajeva. Och bakom dem är det amerikanskorna före Linn Svahn nu. Och det är Nepriajeva som har sett så stark ut hela dagen som har ett litet, litet grepp. Nepriajeva kommer att vinna det här. Jajamensan, det gör hon. Natalia Nepriajeva vinner före Lampic. Och så blir Linn Svahn 5:a i finalen idag.
Neprjajeva imponerar oerhört. Linn Svahn gör det också. Hon orkade inte riktigt hela vägen. Halvvägs upp i sista backen så blir hon för stum och för trött. Kände som att hon fick låsa axlarna lite grann, för hon hade lite underkantfäste för att kunna slappna av. Men det där är superbra gjort av henne. Final i en klassisk sprint första året som hon åker. Hon fortsätter att imponera. Lampic också på nytt. Paul Goldberg var alltså på pallen i Roka. Och Kläbo, han har vunnit alla sprintar han har åkt den här säsongen, 4 stycken. Han ligger ändå bara 2 i sprintkuppen, men han har stått över lite för många tävlingar för att ha lika många poäng som Shanava. Men hittills är han alltså obesegrad, har ju dessutom vunnit senaste VM och OS. Retevich från Ryssland då, som gick i, som du sa, i andra semin, precis som Oskar Svensson. Erik Wahlnäs, väldigt bra i kvalet och har sett stark ut efter det också. Och så Oskar då. Femma på OS. Senast det var klassiskt i ett mästerskap. Och Federico Pellegrino som, om vi har det lite större perspektivet över de senaste åren, ju varit världens näst bästa sprinter, men med lite slagsida åt fristil. Ja, och inte så lite heller. Han är betydligt bättre. Även om han har gjort bra klassiska sprinter så är han ju mycket bättre i fristil. Set. Lite avvaktande öppning på den här finalen. Ingen vill vara fram och dra. Nej, de flesta vrider på huvudet och undrar vem det är som ska ta täten. Och det är Gleb Retevich som gör det. Oskar byter spår där. Vill kanske inte riskera att hamna allra sist. Nej då, nu tar han sig fram. Vill bli en högerkurva här på toppen av den här stigningen. Då har han inne kurva. Vill kunna göra sina val. Och inte bara hamna i positioner. Det var klokt det där, för det gick så långsamt så att det kostar inte så mycket att ta den där avancemanget. Men det, ju fortare det går, ju senare under den här finalen man gör ett sånt avancemang, så kostar det mer. Därför att då går alla så fort. Det är bra. In i långbacken nu. Kommer Kläbo på sidan och Pellegrino i varsitt spår. Wahlnäs och Goldberg är de som ligger bakom. Pellegrino ligger på här lite grann. Det ska gå bra. Kroppen någon gång före någon. Han får kämpa lite nu för fastskidorna när det blir brantare. Kläbo får smacka ner skidorna för att få fast dem. Och sitt typiska springsätt. Pellegrino saxar. Vad har Oskar då för position? Bra. Han kommer att vara 4-3. Ja, det är 2 till och med. Mm, det var riktigt bra. Han är taktiskt skicklig, Oskar Svensson. Ja, det har vi sett många gånger. Nu har han skaffat sig ett fint läge. Nu är det upp till hans egna krafter vad det här ska räcka till. Tappa nu lite in i stigningen. Ja, precis där så kom Kläbo farande framför honom och så kom det andra åkare i andra spår och så var inte positionen lika bra längre, men han är ändå med. Kläbo går hårt. Springer ute på kanten och Kläbo gör ett ryck nu i backen. Wahlnäs går hårt. På andra kanten. Pellegrino, där har vi dem. Ja, Kläbo har en lucka. Oskar Svensson är 5:a före Retevich. Ja, de killarna från sista semifinalen orkar inte sista rusningen. Det vill jag för lite återhämtning.
Och Kläbo avgjorde i backen. Vi vågar väl nästan säga det. Därför att nu kommer han in på upploppet med 15-20 meters ledning. Nu kommer han att ta över den röda ledarvästen i sprintkuppen. Då kommer du ta in en del också av det han förlorade igår mot Bolsjunov i den totala världskuppen. Och det ser ut att bli en hel norsk pall. Gullberg har kommit bakom honom har... Gullberg kört upp sig till andra platsen. Valnäs blir trea. Pellegrino fyra och Oskar Svensson femma då. Han gör det där väldigt, väldigt bra trots att det blir en femte plats. Eller det är bra att bli femma. Men han krigade precis han hade. Han gjorde taktiska val. Men det var för lite energi kvar när rusningen skulle göras mot dem som hade fått vila en 5-10 minuter längre. Det gick liksom inte. Och de är ju också naturligtvis kanske ännu starkare än oss.